Jag ska faktorisera det här. och Här kan jag tänka mig 100 som 10 i kvadrat. Så jag får här då y i kvadrat minus 10 i kvadrat. Och Sen använder jag konjugatregeln som var a plus b och sen a minus b. Och resultatet är då a i kvadrat minus b i kvadrat. Så mitt a-värde det är y och b-värdet det är 10. Och så sätter jag det då så att jag får y plus 10. y minus 10. Så där ser faktoriseringen ut.